För massa år sedan så jobbade jag som diskplockare på ett ställe som heter Kvarnen på andra sidan gatan. Så det var på den tiden när Bayern tog guld. Och jag jobbade faktiskt den kvällen när Kvarnen hade försäljningsrekord i baren. Och det var efter ett derby när hela klacken var där och firade. Så jag vet av erfarenhet att Bayern fans är bra på att stå i en bar och dricka och sådär. Så nästa låt vill jag tillägna alla som gör av med de sista kronorna på krogen. Den heter Upp på socialkontoret och ner på Systembolaget. Vart ska du gå när klockan är fem och alla med jobb går hem? Jo, vi går upp på sociala, sen går vi ner på systemet. Vart tar du vägen då när de sparkar på din dörr? Jo, vi går upp på sociala, sen går vi ner på systemet. Gick du ner till station för att vänta på någon som ändå aldrig kom? Nej, du gick upp på sociala, nej, på systemet. Sen går jag ner på systemet. Jag har fått nog av svamporna, minnena bredvid. Så jag går upp på sociala, sen går jag ner på systemet. De sätter upp affischer överallt som säger vi tjänar mer än det. Så vi går upp på sociala och ner. Räkna ner ha, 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 ha. Då betyder jag gå upp. Sen ser jag, sen går jag ner. För först går jag upp. Sen går jag ner. Vart går jag upp? Sen går jag ner. Först går jag upp. Och sen går jag ner. Jag ska bara passa på att vilja säga att jag tycker det är skönt att det är en bra lirare i laget som heter Castro. Och det handlar om ett helt annat lag också. Men vet du det, jag vill avsluta med en boogie woogie. En liten Castro boogie woogie. Den går ungefär såhär. Bakom höga husen och planken, på parkeringen går alarmen. Så kom om ni kan, kom om ni vill. Det är pokerkväll i Borby gård. Paraboderna på balkongerna får inte det från hela världen. Så kom om ni kan, kom om ni vill. Det är pokerkväll i Borby gård. Det är jag från er allt. Åh, nej, ja, nej. Och inga
den här då. Bengtsson. Bayern, Hammarby, fotboll.